Ledardag 2023 och alla är här. Vilket sorl. Det kommer lite gåshud innan det har börjat. Det tycker jag är en härlig känsla. Den här dagen är späckad. Vad ser vi fram emot? Nej, men det är kund. Hur de mår, varför de mår bra, varför de inte mår bra, vad vi gör åt det. Vad vi bygger för förutsättningar för att förbättra kundmöten. Hur vi som ledare blir bättre för att kunna ta hand om våra anställda som möter kund hela tiden. Och det är inte bara Swedish Bankare här? Jag brukar säga att vi är 9000 medarbetare som servar alla kunder i Sverige. Vi finns i Swedish Banking, vi finns i Corporate Institutions och vi finns i alla andra områden. Och vi har bjudit in jättemånga av som representerar de här 9000. Vi är ett team. Men egentligen är vi ju här för en enda sak, och det är ju egentligen att hylla alla de här personerna som har gjort ett fantastiskt jobb under året. Swedish Banking Award. Vad ser du mest fram emot den här dagen? Ja, men det är att träffa alla såklart. Vi sitter i Stockholm och då man träffar många men inte alla. Så jag har faktiskt träffat en person här som jag har jobbat med i över ett år flera gånger i veckan och aldrig träffat på riktigt. Nu är första gången. Så det har redan resulterat. Du måste ge jättesnabba svar här. Så det är någonting som man har inte tid att vänta längre. Hur snabba måste vi vara? Snabba måste vi vara. Och vi behöver vara snabbare nu än vi var för ett antal år sedan. Kundernas förväntan är olika beroende på vilka kunder det är. Vissa tycker att det ska vara så snabbt så de ska få ett svar direkt när de är inne på mobilbanken. De ska få svaret direkt. Och några vill träffa oss. Och då kanske de tycker att de vill inte vänta 2 veckor. De vill vänta 3 dagar. Alltså det är jätteolika. Snabbhet är olika till olika personer, men vi behöver vara snabbare än vad vi har varit tidigare. Du pratade om vikten av callback-funktionen. Hur viktig är den? Ja, men den är inte viktig alls egentligen. Vi ska svara på kunderna när kunderna ringer. Callback är ett uttryck för att vi inte levererar den servicenivån som kunden förväntar sig. Och vi är ett kundmötande lag, ser du på scen. Vad menar du då? Nej, men jag menar att vi alla ingår i ett och samma lag, och det är Team Swedbank. Och då måste vi jobba mot ett och samma mål, och vi måste ha alla förutsättningar. Vi måste veta vad var och en gör på planen helt enkelt, och där är ett lag. En applåd, panelen! Tack så mycket! Vad är det bästa med den här dagen? Ja, men jag tror nog att det är all energi. Alla är så proffsiga, det är roligt, det är upptempo. Vi går liksom in i en jättestor förändringstid. Positivt. Johan, du pratade om vårt nya reklamkoncept Swedbank idag. Och hur stöttar det vår kundnöjdhet? Ja, men det ska hjälpa oss att få en megafon på allt det bra vi gör varje dag till våra kunder i våra digitala kanaler. Men också allt det vi gör utanför det kanske banker. Att vi tar ett större ansvar i samhället. Att vi är en stor aktör för att utbilda unga, stötta Friends, fotbollsföreningar, ja, helhetsbilden av banken helt enkelt. Hur vi förmedlar den och kan hjälpa till och stötta så våra kunder gillar banken mera, har större förtroende för oss. Vilket kommer att göra att det blir enklare att sälja och möta kund när de blir lite gladare och har lite högre förtroende för oss. Vi frågar alltid, vad vill du ha? Vad behöver du? Vad drömmer du? Det gäller att vi har koll på deras behov. Sen måste vi också ha koll på deras drömmar och mål. Och varför är det viktigt? Därför att annars så kan vi inte ta fram rätt grejer. Har vi koll på de sakerna, då kan vi ta fram rätt grejer. Vi kan leverera dem i rätt tid och i rätt kanal. Och vad behöver vi göra för att bli ännu bättre? Jag tror att vi kommer att behöva bli ännu mer lyhörda faktiskt. Lyssna ännu mer på våra kunder. Att verkligen, verkligen förstå dem. Ni pratade bland annat om vår distributionsstrategi. Varför är den så viktig? Den är jätteviktig därför att vi måste titta på hur våra kunder vill möta oss i framtiden. Hur ska vi möta dem? Vi har haft privatstrategi och företagsstrategi, men ingen distributionsstrategi. Så det är jätteviktigt. Påverkar den även kundcenter på samma sätt? Absolut. Alltså vår distribution, den är gemensam. Vi jobbar som ett lag. Vi behöver göra det ännu mer. Vi kommer jobba med distansmötena tillsammans. Vi kommer sannolikt titta på nya möjligheter och hitta nya koncept tillsammans. Så jag skulle säga att det här är ingen strategi som rör sig mot kundcenter eller kontor, utan den rör sig mot hela svensk bankverksamhets kundmötande enheter, inklusive också Wealth som är jätteviktiga i det här. Ja, det ska bli spännande att se hur de här deep divesen, hur det hänger ihop med det vi har fått höra nu på förmiddagen om alla tekniska möjligheter som vi har och den nya distributionsstrategin och bemötandet utav kunderna och få ihop helheten kring kundmötet helt enkelt. Jag pratade om Ebbot och vad det betyder för oss i svensk bankverksamhet, framförallt ur ett kund- och medarbetarperspektiv. Vad kommer vara framgången med det här tror du? Ebbot kommer lösa många av våra samarbetsproblem, tillgänglighetsproblem. Tekniken kommer möjliggöra att vi faktiskt kan samarbeta på ett mycket bättre sätt. Vi slipper massvis av driftstörningar som gör att vi inte kan leverera mot kund som vi vill. Och medarbetarna kommer kunna få en mer varierad vardag och
enklare till en karriärutveckling, utvecklingsmöjligheter faktiskt. Hur är det att vara på Swedish Bankings ledardag? Det är så fantastiskt, mycket energi, framåtanda. Vi har en gemensam agenda som vi tillsammans exekverar på sak för sak. Alltså det här är stort. Ni har workshoppat idag. Vad har ni gjort? Vi har pratat om paradoxer och problem. Och att vi kanske ganska ofta hanterar problem som en paradox, som något som går att lösa. Men en paradox går inte att lösa. Den måste man helt enkelt balansera. Hur har samtalen varit och gått? Alltså jag tycker det har varit väldigt bra samtal. Egentligen har vi inte pratat om någonting helt nytt idag, men bara att få upp det på radarn, att våra ledare får tid att prata med varandra om de här sakerna, det är värdefullt. Karin Singmark var här som talare idag. Vad pratade hon om? Hon pratade om hur man bygger tillit och hur man kommunicerar som ledare. Tillitsbaserat ledarskap som är så oerhört viktigt om man ska faktiskt få någon att lyssna på det man säger och tro på det man säger. Och hur bygger du, Jenny, tillit? Jag försöker vara så autentisk som möjligt, dela all information som jag kan och absolut inte detaljstyra, utan bygga trust. Att jag litar på mina medarbetare. De kan det här minst lika bra som jag. Du har varit här som gäst idag. Hur känns det att besöka någon annans ledardag? Det är ju jätteroligt och man blir ju väldigt sugen på att kanske få vara med och tycka till själv också. Det är jättekul att ni är här. Känner du att ni har en stark gemensamt språk i GEC? Jajamensan. Och just med SBV så Micke och jag har ju varit i krig tillsammans de senaste 4 åren i anledning av AML-krisen. Så att vi har ju mycket gemensamt. Det är ju fantastiskt jobb svensk bankverksamhet har gjort. Man har under 4 kriser lyckats vara där för våra kunder och dessutom se till att vi har förbättrat vårt resultat. Det gör ju nu att vi står i en väldigt bra situation. Vi tjänar bra med pengar och gör att vi får en god avkastning på e-kapital. Och det är klart att det gör att vi nu går in i en tuff tid för många svenskar med möjligheter att kunna finnas till där för dem och också satsa framåt. Och nu är det så att nu rullar du in ett antal häftiga lösningar. Vi har vår telefoni, man får inte kalla det telefoniväxel, jag gör den då. Hela vårt omni-kommunikationsplattformsystem med moln och allt sånt där. Telefonen kommer att funka mycket bättre och vi kommer att finnas till där för kunder bättre. Det tror jag kommer att stå påverkan. Och det är också som vi har hela det här finansiella hälsa-initiativet som rullar in. Så att nu tror jag vi kan trycka framåt, finnas där för kunder, göra fler affärer och nu ska vi se till så att våra kunder blir nöjda. Det har varit grymt bra. Mycket energi, bra diskussioner. En orange tråd som håller hela vägen. Idag kommer vi lansera ett koncept som vi har valt att kalla för orangea tråden. Vad jag tar med mig ifrån idag är att även om jag har hört om många av de här initiativen förut och vet en hel del om dem, så har jag fått många nya inflagsvinklar till hur jag kan koppla ihop till dem och hur jag kan använda det i mitt arbete. Nu är dagsprogrammet av SBVs ledardag avklarad. Hur har det gått tycker du? Jag tänkte säga, vad tycker du själv? Var det inte härligt? Jag tycker det har varit en fantastisk dag. Jättenöjd. Nu kommer dock den andra delen av den här dagen. Vad ska hända nu? Vi har 8 vinnare utav Swedish Banking Award. Hur viktigt är såna här pristagare och såna här priser och utmärkelser för banken? Det är en bra fråga. Egentligen skulle jag säga att det inte är jätteviktigt. Därför att det viktiga är ju att man känner sig uppmuntrad i vardagen hela tiden. Att man har ledare och att vi alla tillsammans hjälps åt att berätta och ge feedback till varandra när man gör någonting bra. Sen är det klart att det är lite speciellt att få träffa 7 stycken om svensk bankverksamhet som utmärker sig lite extra. Skål allihopa! Välförtjänt! Skål! Riktig kungmagnet. Stort grattis! Hur känns det? Det känns underbart. Man känner den här positiva energin. Du ser på mig hur det känns, tror jag. Hur kommer det sig, tror du, att det var just du som vann? Jag älskar mitt jobb och jag älskar mina kollegor och jag gillar kundkontakter. Med sin driftighet och målmedvetenhet bidrar hon till konstruktiv förändring varje dag. Elin är verkligen årets nykomling. Grattis till priset, hur känns det? Tack snälla, det känns jättekul. Väldigt ärad, såklart. Vad betyder det att vinna ett sånt här pris? Det betyder mycket. Ja, men man blir sedd och hörd i banken och det är ju ett jättestort företag. Så det är ju jättekul att få bli uppmärksammad
Så att det ska bli jättekul att se vart det kan leda. Och vilket år tror du att du kommer ta över Jens Henrikssons jobb? Ja, inom 10 år. Ska vi ta och rulla bandet? Bandet? Ja. Varsågod, maestro. Det börjar dra upp sig. Äntligen dags. Ja, vi ska träffa delar av ledningsgruppen. I Swedish Banking. Vem börjar du med? Thomas. Då tar jag Sandra. Här bor jag och här bor vi. Ja, vilka vi då? Min fru Sara och min dotter Emma, 10 år. Mysigt. Och frugan, ni är väl gammal? Gammal. Hur gammal? 23 år. Jag är 20 år gammal. Ja, då är det 5 år. Finns det någonting som gör dig passionerad? Ja, men det är ju resa och laga mat. Men jag tänkte inte, nej, det är säkert bra. Men någonting som du kan göra som du är passionerad. Ja, jag kan inte komma på det. Det är en resa liksom. Nej. Alltså, där du får ta i lite och du får kämpa. Ja, men gräva. Ja, som ni märker, Sandras stora passion är att gräva. Då kör vi. Visa ditt skill när det gäller att gräva. Får du ut det jag hör? Ja. Det är dags för en utmaning. Mm. Är du redo? Ja, så då är det bara liksom rätt namn till rätt kaka. Vi tar den enklaste. Budapesten. Ja. Den är ju inte helt perfekt runt om. Och en spotted dick och en finansiär. Ja. Då säger vi spotted dick och måste ju bli den här. Det skulle jag bara vilja att du förklarar varför det är vanligt den. Ja, det vill jag helst inte förklara. Men jag vill inte förklara för sig själv. Ja, det. Och så blir det här en finansiär då. Ja. Ta-da! Ser du eken någonstans där? Nej. Eller jo, men du ser, det är lite som... går lite ådrar upp i den. Alltså... Vad ska man säga? Allmänbildande frågor jag tänkte fråga dig. Och den första är... har du koll på vad heter huvudstaden i Demokratiska republiken Kongo? Den har tyvärr fallit bort just nu. Annars är det en bra grundläggande namn, vill jag håller med. Ja, men det ska vi göra vad man missar igen. Utan nu, vi kör vidare utan nästa. Du, bank, valutor, eller hur? Vad heter Etiopiens valuta? Brand. Nej, jag har ingen aning. Nej, jag minns faktiskt inte heller vad det heter. Kanske inte så som fråga, men... Strunt i den också, vi fixar ja, den. Tack. Vi tar en köpling, enkel. Ja. Vår vd, han heter ju Jens Henriksson. Ja. När tillträdde han som vd? 2018. Slutet 2019 tror jag det var. Ja, jag tror det. Slutet 2019. Det skulle jag säga faktiskt var rätt svar. Men ett av... 3. Ja. Godkänt resultat. Ja, Du kanske är lite bättre på att gräva? Ja. Jag har kunnat fundera på om du ska gå tillbaka till Handelsbanken. Ska jag säga någonting? Hur kändes det att se sig själv på film då? Och uppleva det här? Det var ju blandade känslor. Den första, det är Thomas, det var ju bockverken där, va? Som heter Budapest Rulle. Och Rulle, det kändes som det var den där som var Rulle. Mm. Den? Ja. Den var spotten dikt för Thomas, ska vi säga. Ja, du ritar. Jag tror Sandra, hon var mer... Ja. Ingenting. Nej, alltså, jag kan säga att du vann inte. Inget pris då. Inget pris på den här. Det är en ekan. Vill du skriva att detta är en ek? Nej, ja, men du är nöjd själv. Det här är ju liksom kronan och där är rötterna. Mm. Och där var ingen ek. Hur känner du nu när du har sett det andra myntet? Kan det stå upp? För det var mitt krav. Som jag fick på mig. Ja. Så är du nöjd? Ja. Jakob är en fantastisk ambassadör för banken. Tror att du vann. Jag tror att mina kollegor har märkt av att jag brinner för det jag gör. Min chef hade bjudit in till ett möte där vi skulle gå igenom hur många så antal enkla valet vi gjort, antal rådgivningar. Och jag tänkte säga, varför ska vi ha bubbel för det? Och sen säger han också att hans chef vill att vi filmar det här. Han säger, vad är det här? Han tappat det.
Det var inte riktigt det. Så att, det var jättekul att ta emot det. Och jag är sjukt tacksam för nomineringarna som jag fått. Och är stolt över att vara med i det här projektet som vi har. Där vi är med och ja, men hjälper många unga som kanske inte har så bra koll på ekonomi. Och även de som kan dela att bli bättre. Och få en bättre framtid och en bättre möjlighet att bygga en framtid. Ja, den satt där. En stor applåd. Härligt, grattis. Åsa inspirerar andra att utvecklas och är en föregångare i arbetet att skapa en datadriven kultur på Swedbank. Hon driver positiv förändring varje dag. Vinnare av Swedish Banking Award, hur känns det? Det känns jättebra. Jag satt just och skröt om det. Du blev rejält överraskad. Totalt överraskad. Vänta, fan, jag som för årets förändringsperson, eller? Och det är bara bismar. Det är du som har fått. Daniel är en riktig stöttepelare och inspirationskälla för sitt kontor. Han är en verklig stjärn. Fantastiskt kul. Jättestolt och jätteglad. Ja. Vad betyder det för dig att vinna det här? Nej, men det är väl jätteroligt att mina kollegor tycker att jag hjälper dem och ja, att de uppskattar det. Superkul. Jag hörde att du fick över 2000 röster. Hur känns det? Jättebra. 2000 låter ju jättemycket. Och du ska möta? Jag tänkte ta Micke. Härligt. Då träffar jag Jävle. Är det här verkligen en katt? Nej, han tror att han är en hund. Trivs du? Mår du bra? Har du bott så länge? 6 år tror jag snart. Ja. Så nej, vi trivs jättebra. Och den här utsikten liksom? Till början med så är det i Sverige, så vi använder den ju 1,5 månad per år. Om jag säger så här då, du vill göra din röst hörd. Mm-hmm. Vad tänker du på? Du sjunger. Jenny älskar att sjunga. Kalle på spången. Den är god den låten skulle jag vilja säga. Och sen, det här är en kärleksgrej faktiskt. Nå, ingen av de här kan jag jättebra faktiskt. Kostervalsen. Vad är det för låtval? Ska jag lägga mot den? Ja, vi tänkte att du skulle lägga mot den. Var det fel på låtplatsen? Jag tror inte att det kommer funka. Alltså jag vet inte, det kan ju vara en generationsfråga. Jag brukar inte riktigt sjunga. Ja, nu kör du det kortet. Som musik. Okej, vad vill du bjuda på då? Nej, jag tänkte ta något helt annat om det är okej. Absolut. Scenen är din. Tack, perfekt. Let's play in the angels crying and the stars aligning. I'll be there. Don't care about the love. Det här älskar min fru Gabriella, att jag verkligen liksom tar fram måtten och mäter exakt hur mycket som ska göra. Men till personen blir det här lagom. Då hörde jag tuta och vet du vad, då är det faktiskt dags för en utmaning. Vad är det här? Nej, det här är inte bra. Jag vill att du löser den här uppgiften som jag kan säga du är anpassad för 3+ år. Och så snabbt du kan helt enkelt. Tiden startar nu. Ett pussel? Oj, oj, oj. Om jag vill betona att det är från 3+. Tack. Det borde finnas en bit här. Kanske finns här en bit. Min son är inte hemma och ser mig. Och där! Ja, men 1:46:15. Och nu är tiden ute! När man jobbar på Swedbank så vill man ju vara smart. Ofta är man ju smart i det man tycker är kul. Mm. Vad heter huvudstaden i Uruguay? Alltså, det är tvungen att vara geografi. Landet som förutsätter Burma, vad heter det då? Mishu. Det är... Nej, pass. Valutan i Brasilien. Vad heter den? Vi drar oss säkert något här. Ja, jag kommer inte klara det. Det vet jag. Vad heter valutan i Mongoliet? Jag tror att alla med ryska sedlar mest.
eller kinesiska, eller så byter de kolröter mot kolröter. Då tar vi en jättelätt fråga då, tycker jag, som sista. Ni säger så innan att den är jättelätt. Ja, den här är jättelätt, skulle jag säga. Mikael Lödjörn. Ja, honom känner jag. Det vet du väl det. Han tillträdde... Vilken rätt är det? Nej, det är inte frågan. Nej, där kommer. Han tillträdde som chef för Svensk Bankverksamhet 2020. Mm. Men vad gjorde han fram till just den? Precis innan. Precis innan. Nej, men då har han väl hade svärt i det. Om du skulle presentera den här maten på Aktier, hur skulle det låta? Det är spännande, för det här är ju så här riktig och skönt mat. Det är så här fasta... Inte så här långa röd, utan så här som klubbiga. Och så är det, du vet, grejs. Så en massa med grejs och pasta. Och så var det ett ketchup i det. Och så var det lite, du vet, så här, så här italiensk ost. Panigiano, så är det. Jag tror det är ganska gott. Helt underbart. Vi kramar på alla grejs idag. Jag tänkte att jag kommer in i kallen och de där får vi inte behålla. Hejdå! När får vi se det i Melodifestivalen? Jag har inga planer på det, men det var väldigt roligt att se i alla fall. Men jag är faktiskt imponerad hur bra östgötska jag pratar. Det var vi alla faktiskt. Jag tycker att du kan ställa upp den här marknadsfilmen, du vet, när man pratar dialekter och åker runt. Det är kanske ny karriär. Ja, men det är Swedbank. Ja, det blir bra. Du bjöd verkligen på dig själv. Ja, nej, men jag tror att det är viktigt. Vi pratade lite om det tidigare då, som ledare. Man måste visa sig sårbar ibland, man måste visa vad man är bra på och vad man är mindre bra på. Och vi vet att Karin tycker det här är jätteroligt. Och då tänkte vi så här att, kan ni spela låten? Nej, vi skojar bara, Karin. Visst var det roligt? Och som Louise sa, jag vill betona det här är för plus 3 år. 42, 43, 44 sekunder! Hur kändes det att vara på scenen? Fantastiskt kul som alltid. Jättekul och framförallt att lägga pusslet då ju. Det var grymt, du vann ju över Micke. Ja, absolut. Det var extra kul. Andreas, det här är din grej. 2, 1, 0! Och har du lurat och övat på badminton tidigare? Nej, men jag har ju en liten talang i det här, men Micke visste inte om det. Så han valde ju rätt eller fel beroende på hur man ser. Det där var imponerande. Ja, det var sjukt imponerande. Och blev det? Det är långt över 60 igen. Ja, 97. 97! Oj, en applåd! Emmy hittar styrkor hos alla och inspirerar till utveckling såväl personlig som professionell varje dag. Grattis! Det känns jätteroligt och kul att vara här och jätteöverraskande att få ett så fint pris. Så det känns jättebra. Hur är en bra dag för dig på jobbet? En bra dag är när man kommer in genom dörren och det tar inte mer än 30 sekunder egentligen innan man har skrattat första gången för dagen för att man är ett härligt gäng. Vi tar jobbet på allvar och kan vara professionella, men att man vid sidan av har väldigt kul tillsammans. Det tror jag är nyckeln till allting egentligen. Jag ska väl fira det här med att först och främst dela med mig av vad som har hänt i Stockholm, vad som har hänt här ikväll. Det kommer de tycka är roligt och motiverande att få till sig. Det kanske är någon av dem som vinner ett pris nästa år. Det är en förebild som alltid är öppen, enkel och omtänksam. Genom arbetet med feedback och bidrar proaktivt till utveckling av tiden. Dess arbete och resultat. Han är ett välförtjänt wildcard. Jag är ju väldigt ödmjuk inför det. Jag tycker det är väldigt roligt och känns väldigt bra i hjärtat liksom, att man får bli så pass nominerad av ens närmaste kollegor. Det är verkligen liksom ett facit på att det känns att man gör ett bra jobb med dem. Njuter du av kvällen? Ja, jättemycket. Jättetrevligt. Roligt att få ta del av alla priserna och se de här duktiga medarbetarna som faktiskt kommer och kommer att lyfta det här ännu längre i framtiden. Så jättetrevligt. Nu ska jag träffa Malin och du. Marcus. Välkommen hem till mig. Tack så hemskt mycket. Här mår jag. Men välkommen hit, Micke. Om du ska säga det jag är mest passionerad över
liksom allt i hela världen, det som jag verkligen brinner för, vad är det? Jag tror att egentligen är det personliga relationer. Passion när det gäller andra delar, då skulle jag nog säga ändå åka lite båt och sådana saker. Precis, Marcus älskar att åka båt. Woho! Kolla! Det här är bättre än riktig båt alltså. Ja, det är det. Förlåt, sorry att jag, liksom, att jag drar in ett möte som är så här kort varsel. Jag vet ju att det är liksom, ni har hur mycket som helst att göra och allas kalendrar är fulla. Med tanke på att du är då en båtkunnig, vad är skillnaden på missvisning och deviation? Nu försvann båten. Miss... Varje båt då? Borde det vara en gammal man och väldigt slarvig här, men hur kan vi addera mera kundnytta tycker jag? Samma som du sa, Sebastian. Brukar du hålla ner dig när du kör? Ja, nej, men det brukar jag absolut ha. Men när det går så här så vill man ju gärna vara ensam. Jag har börjat på väg och det gäller liksom att ta tillvara på dem. M-A-L-I-M. Förlåt, fortsätt. Snyggt hörni, jag tror att det räcker. Jag är helt nöjd. Tack så jättemycket, hej! Vad ska jag göra med den här? Ja, behåll den nu. Tack så mycket, hörni. Okej. Du är skärare. Jag är fortfarande chockad efter det där mötet. Det ska du vara. Mattal. Aha. Som faktiskt anpassade för 50-klassare. Okej. Okay. Mm. Du har 30 sekunder på dig att memorera. En man köper en häst för $60. Han säljer hästen för $70. Han köper sen tillbaks hästen för $80. Och han säljer hästen igen för $90. Mm. Hur har han liksom tjänat någonting på det här? Eller har han förlorat någonting på det här? Det borde ju vara vinst på. Mm, hur mycket? Det borde vara en 10 i vinst då. Åh herregud vad med grejer. En blinkning har 0,15 sekunder. Yeah. Du blinkar var femte sekund när du är vaken. Och du är vaken 2/3 av dygnet. Yeah. Hur långt det tar alla blinkningar du gör under ett år? Hur ska jag det här? Du har 2 timmar till på oss. Mm. Där var tiden ute. Okej. Okay. Är det okej att jag ställer mig upp? Du, den där är lite svår va? Mm. Och sen den där kanske. Mm. Mm. Nej, nu ger vi upp. Ah. Ja, jag har ett svar i alla fall. Topp. Ja. Härligt. Låter mycket tycker jag, men någonstans i storleksordningen runt 170 timmar. Ett Lepsyl är jag säker på, men... Yay! Nej, men jag sa mig att det var en till Swedbank-pryl. Nej, jag måste säga att jag är faktiskt imponerad. Det var på bil, men det var ju, du tänkte på färgen. Men jag tänkte på färgen. När man var på bank. Måste man ju lite koll på läget. Mm. Men innebär det att man måste också vara lite smart? Ja, men det tror jag. Man måste. Mm. Alltså det är ju bra om man är det, men jag tror att det går ändå. Jag är ju ändå här. Huvudstaden i Uruguay. Bra fråga. Kan den heta Montevideo kanske? Det handlar om ett land som tidigare hette Burma. Ja. Vad heter det landet idag? Alla dagisbarn kan det nu. Ja. Pass. Pass på den och du får inget svar av mig här nu. Vänta. Nej, men däremot så pengar, bank, valutor. Mm. Mongoliets valuta, vad heter den? Nej men, sluta nu. Det är inte så svårt. Är den inte? Nej. Valutan i Brasilien. Oj, det borde jag kunna. Jag tänkte säga lira, men det är nog... Jag tror inte det är rätt. Det var det. Det var det. Och nu tycker jag det är hög tid att säga över till oss själva. Perra, har du lust att komma upp? Vill du kolla min senaste googling? Titta, han har sökt på trädgårdsspruta green. Handbook. Var det någon som var med förra året på vården? Ja.
Ni kanske inte minns. Vi tar och kikar. Vad är det här då? Den rör sig lite i alla fall. Ja, den rör sig väldigt lite. Och vilken väg skulle jag nu då? Det är den smittade banan. Det känns som att jag kommer lite långt. Ja, nu. Oj. Kan du passa lite här? Gräset. Och jag ska berätta att jag plockar bort en grej. Du kan vända dem. Varsågod. Ja, men det här var väl en positiv överraskning? Ja, men det var ju det. Det är så härligt att få återuppliva gamla minnen. Eller hur? Speciellt sådana som man är stolt över är ju härligt. Det var kul. Jag gillade tävlingen. Och att man inte kan räkna, det får man väl räkna med som SIFO. Det här var ju verkligen på riktigt med ditt team. Hur har liksom reaktionerna varit efteråt och hur kändes det för dig? Ja, men alltså det kändes ju helt knasigt. Dels att kalla in folk med 8 minuters varsel och sen hålla på att avbryta och vara liksom helt dominant och knasig i mötet. Men jag tror de gick på det i början, men sen efter ett tag så är det så här, är hon på droger eller vad har egentligen hänt? Det är dags för kvällens sista pris. Och det är inte vilket pris som helst. Det finns priser, och så finns det priser, och så finns det årets ledare. Det här ska bli spännande. Så jag säger till maestro där borta, rulla bandet. Det kanske du tänker, vad är det som händer? Det där är ju min trädgård och min fru. Jag har fått äran att presentera årets ledare och det är min fantastiska man. Stort grattis Aron till det här priset. Vi är så otroligt stolta över dig och vi älskar dig massor. Hur kändes det här? Ja, men det var en överraskning. Jag har ju gått runt hela dagen och trott att jag ska vinna något som heter Wildcard. Jag är hedrad. Det är en jättefint pris att få. Det finns så många ledare här också, du vet, så att man är ju hedrad av att vara bland dessa och även få sånt här pris. Ja, men det är ett magiskt kväll. Ja, men det är helt otroligt. Av alla i banken, i Swedish Banking, så blir du utvald till årets ledare. Jag menar, hur stort är det? Ja, men för mig är det väldigt stort att bli ledare. Det som jag sa lite på scen, man är så bra ledare som man har sitt eget gäng och mitt gäng är ju fantastiskt gäng jag har, och det är alltid en team som gör en till en bra ledare. Så tar jag emot det här priset så gör jag inte det själv, utan det är ju även för mitt gäng. Nej, men det var jätteroligt. Det var chockande också. Stort, stort grattis. Tack så mycket. Tack, tack. Han är en välförtjänt vinnare av årets ledare 2023. Du och jag har en sak till faktiskt. Mm. Ja. Vi har det. Rulla bandet. Nu ska vi göra ett av det absolut roligaste som finns, eller hur? Jag vet, jag längtar! Jag vet, avtackning. Avtackningen. Jag skulle servera en kopp te. Ja, men tack så hemskt mycket. Tack snälla. Ni känns här utanför stan. Hur mycket är klockan? Klockan, nu ska vi se. 8:40. Ja, perfekt. Tack så mycket. Ja. Det är så lite vås. Är det okej om vi tar den här bullen? Ja, det är ju din bulle, så bestäm du. Ja, ja, ta den. Tack så mycket. Tack. Vad är det vi ska få blommor då? Bara det är mycket käppe. Jag undrar att man kunde få en bulle här. Är det okej att vi tar? Skulle jag kunna få den? Ja, du har ju gett bort din så att då... Ja, ja, absolut. Vad gulligt. Tack. Hoppas det smakar. Ja, tack så mycket. Ja. Jag fattar ingenting, vad händer? Det här är jättekonstigt. Omtänksam. Innovativ. Underbar. Men det måste ju vara liksom något extra speciellt, för det är den här personens himla värld. Mm. Hur bjuder vi in då? Vi får väl försöka att bjuda in genom att... Vad filmar du för någon? Vi håller på att filma för en film på Swedbank. Min mamma jobbar ju på Swedbank. Det är min dotter jobbar på Swedbank. Nej, men skojar ni? Min mamma jobbar också på Swedbank.
Och min fru är på Swedbank. Och min mamma är också på Swedbank. Lena är en varm person med stort hjärta. Alltid den klokaste. Stöttar till 100% och är så himla kul att hänga med. Lenas kreativa sinne, hennes idérikedom gör både mig och omgivningen väsentligt bättre än vad vi egentligen är. Lenas engagemang och klokhet har hjälpt mig många gånger under mina år i Uppsala. Du är världens bästa värdinna, du är världens bästa mamma, du är världens bästa mormor. Förstår att ni kommer sakna henne på banken, för hon är helt fantastisk. Jag är så jävla stolt över dig och du förtjänar det här verkligen så mycket. Vad kan du säga om Lena? Tack mamma för att du är den absolut största inspirationen i mitt liv. Vi träffades för 44 år sedan, du och jag. Och för 40 år sedan så sa du till mig att det jag absolut inte kommer att vilja göra det är att jobba på bank. Nu 39 år senare så vet vi facit på det. Det blev mycket bank. Nu är tiden över och nu ska vi ha jättekul tillsammans framåt, du och jag. Vi älskar dig! Bästa Lena. Hur känns det här? Ja, men det känns ju helt fantastiskt. Jag har faktiskt jättehög puls. Av alla de här åren, är det något du specifikt tar med dig från banken? Jag har kanske känt ibland att tänka att jag bara jobbar på banken. Men min man brukar säga att du har liksom haft 15 olika jobb. Alltså när jag hör er, speciellt awardsvinnare, så blir jag så otroligt stolt. Och varm. Jag var kvar på den här banken och precis den anledningen som ni beskriver. Det är en sån fantastisk värme. Så jag tyckte det var riktigt kul att jag skulle sluta, men jag vet inte. Det är så värd allt. Stort lycka till från mig och hela banken. Så hemskt mycket. Det är fler som gör ett jobb, men det som sker här, skett idag och ikväll, det är tack vare er. Så jag... bara jättebamsig kram. Man skulle hålla världens längsta tal. I will miss you, friend. Jag tror jag gråtit 17 gånger idag. Det är mycket känslor som åker upp och ner. Jag tror aldrig jag fått så här mycket kramar. Det är någonting vi håller på och bygger tillsammans. Det spelar ingen roll var man jobbar. Vi är ett enda team som jobbar med alla kunder i Sverige. Och den känslan... den är verkligen varm. Tack mycket för den här dagen och ditt ledarskap. Det är fan, ni ska vara glada. Jag bara pekar på den killen. Shit. Så tack för oss. Och tack. Och glöm inte den orangea tråden. Nu kör vi. Nu kör vi.